Hej på er kära vänner. Vet ni vad? Jag tror att med 17 hösten är här. Lätt regn precis startat. Riktigt kyla. Jag åkte till jobbet igår i såna här trekvartsbyxor, shorts. Det var lite kyligt. Jag cyklade. Men det ultimata som visar på att vintern börjar komma, det är ju när lilla husbilen får lite svårt att hålla på vätskan. Och det är inte inkontinens eller sådär, utan det är ju frostvakten som slår ut. Och det är ju vad som har hänt i natt då. Vi hade till och med någon minusgrad i natt, vet jag. Då släpper den ju ifrån sig det vatten den har. Och det är ju helt normalt och det är precis som det ska vara. Sen vet jag att det är många, inklusive jag själv, när första året jag hade husbil, som funderar över vad 17 är som händer. Varför är vattnet borta? Nu hade det väl ingen fara, för det där vattnet bara stod och skulle förmodligen plockas ur. Vad skulle jag säga? Jo, det var det jag vill komma till. Om man då har det här när det börjar komma i de här tiderna när vattnet försvinner. Och jag som åker på vintern, jag vill ju kunna ha lite vatten med mig. Kanske inte duschvatten och knappt diskvatten, om jag ska vara riktigt ärlig. Men ha något sätt för det. Och jag har ju haft en liten dunk stående på bänken där. Och en större dunk i bak och fyllt på grejer när jag har varit ute. Men i våras, tror jag, i somras, så beställde... Det är höst alltså, det regnar. På riktigt. Nu börjar det bli mer. I alla fall, jag köpte en lite mer anpassad dunk som var lite mer ordning och reda på. Den jag hade från början hade följt med bilen. Helt okej, det var en vanlig dunk med en tappkran på. Men den var inte riktigt anpassad för det utrymme jag hade. Och det tycker jag att jag har skaffat nu. Så häng med här får ni se. Oj, just det, här skulle jag ta med. Vatten och vatten. Livets vatten och vanligt vatten. Jo, jag ska ställa den här som ni ser. Så här ser den ut. Stort påfyllningslock. Såna här, ja, så att det inte blir baksugsplupp. En schysst infälld kran. Var det någon mer funktion? Nej, det var nog det. Men grejen med den här, det var att den passar väldigt bra in i min bil. Det var liksom det största jag kunde få på det utrymme jag tänkte mig. Ja, vi ska sätta den på plats så får ni se. Jo, tanken är ju att jag ska ha den här för att det är nära. Och här har jag en ganska nyinköpt pryl också. Ja, en liten extra dutt. Den ska jag sätta. Den har jag inte bestämt hur den ska sitta än. Det sitter lite silvertejps. Nej, vad heter det? Dubbelhäftande tejpgrejer här. Men när jag åker på vintern då med den här, så är tanken att den ska stå där uppe. Inte när man kör dock då, av förklarliga skäl. Men jag tänker mig att den liksom går in här. Man kan då fylla ut här. Det är inte 100. Jag hade velat haft... Ja, ni fattar. Och jag tror också på någonting under så att det inte är så glidigt. Men i alla fall då. Titta, det ligger disk kvar. Vad är det för sluskar som har den här bilen då? Bortglömt. Jag får skylla på min sjukdomsperiod. Så tänker jag. Ungefär så. Men liksom jag försökte anpassa på höjden, på bredden här så att den inte skulle ta för mycket plats och vara i vägen allt för mycket. Nu blir han ju i vägen för allt det här, ja, men den är fortfarande för lite flyttbar och så. Så det var egentligen bara det. Jag ville visa på mina vinterkamparbitar som jag har tänkt till på, som jag har provat mig fram. Och för er som är helt nya i det här, jag som sagt har också varit ny. Och det man får göra det är att prova sig fram. Ta det man har. Prova. Ja, vi kommer behöva vintervatten på något vis. Hur ska jag göra? Vad har vi hemma? Finns det någon billigare lösning? Den här är inte
Ja, jag skriver här nere vad den kostar. Och jag har ju också en affiliate-länk på Amazon där jag handlar den. Och där finns det också andra storlekar. För observera att den här höjden och så, det är inte säkert att ni har så i eran bil. Och ni kanske inte ens har en plåtig så här att ni behöver helt andra eller större. Men den här, det är en viktig sak. Den är ju på... vad är den då? Är den på 8 liter eller på 10 eller 12? Minne vet du. Det står inte på utsidan någonstans. Kan stå på i botten kanske. $10 liter. Vart upp och ner där. Men 10 liter. Oj! Så 10 liter är denna på. Det finns 8, 5, ja vad det nu var, i just den här stuket. Alltså, det finns ju andra stuk och andra lösningar såklart. Nu har jag inte testat den. Jag har inte använt den live. Jag har inte behövt det. För det var sommar och jag har haft vatten i kranen. Men så jag får återkomma till hur det funkar. Men det känns bra. Så affiliate-länk här uppe. Nej, där uppe. Så om ni vill titta på den och kanske köpa den eller någon annan. Och som jag sagt förut, om ni handlar via min länk, även om ni skulle ta en annan modell, så kommer det några procent till mig och kanalen. Så då stöttar ni mig på ett sånt sätt. Men det går kanske att få tag i på andra ställen också. Campingvaruhus och online och hej och hå på andra ställen. Och på Biltema finns det också varianter. Och jag vet att Gullan Rullan, de köpte Dunken Donje. För den passade in också, den var jag tittade på. Men den får inte plats här. Och då blir det fel ställe för mig. Så att det finns andra också. Hejdå! Hej och välkommen tillbaks. Det är 2024 precis har startat. Och jag måste ju göra en liten kommentar om eftersom jag har använt den här dunken nu då i några gånger under nu hösten och vintern. Men det är inget konstigt, det har fungerat bra. Jag har köpt en glidmatta, tror det var på Ikea, eller jag hade några stycken liggande. Den kan man klippa till så den blir lite trevligare, men jag har bara vikt ihop den. Men den står ju väldigt stadigt där. Så jag är jättenöjd med den när jag använder det vintertid då förstås. Och det är lite kallt här inne. Därför att jag sprang ut, för jag håller på och småmäcka lite grann här. Med lite små detaljer som ligger efter med. Eller vad jag ska kalla det för. Saker som jag påbörjat men inte gjort klart. Så då tänkte jag att då spelar jag in ett litet klipp eftersom jag nu har använt den och gillar den. Plåtistobbe rekommenderar.